四。<y> 在学校里。i skolan。i skolan。我们在哪里？var är vi。var är vi。我们在学校里。vi r i skolan。vi är i skolan。Sk sk 我们在上课。

Det där är klassen. <trycklar> Vad gör vi? Vad gör vi? <trycklar> <trycklar> vi lär oss. Vi lär oss. <trycklar> <trycklar> vi lär oss ett språk. Vi lär oss ett språk. Jag lär mig engelska. Jag lär mig engelska. Du lär dig spanska. Du lär dig spanska. Han lär sig tyska. Vi lär oss franska. Vi lär oss franska. Ni mensues Ni lär er italienska. Ni lär er italienska. De lär sig ryska. De lär sig ryska. 学习语言是很有趣的。At läras ett språk är intressant。我们要理解、听懂人们讲话。Vi vill förstå människor。我们想和人们说话、交谈。 Vi vill tala med människor. Vi vill tala med människor. U. Fem. Fem. Länder och språk länder och språk. John är från London. John är från London. London ligger i Storbritannien. London ligger i Storbritannien. Han talar engelska. Han talar engelska. Maria är från Madrid. Maria är från Madrid. Madrid ligger i Spanien. 他讲西班牙语。u n talar l spanska. u n talar l spanska. 彼得和马尔塔来自柏林。Peter o Marta e r f r o n Berlin. Peter o Marta är f r o n Berlin. 布林位于德国。 Berlin ligger i Tyskland. Berlin ligger i Tyskland. ]你们两个都说德语吗? talar ni tyska båda två? Talar ni tyska båda två? London är en huvudstad. London är en huvudstad. Madrid och, Berlin är också Madrid och Berlin är också huvudstäder. Madrid och Berlin är också huvudstäder. Huvudstäderna är stora och bullriga. Huvudstäderna är stora och bullriga. 法国位于欧洲。f r a n c i k k e ligger i Europa. f r a n c i k k e ligger i Europa. 埃及位于非洲。Egypten ligger Afrika. Egypten ligger Afrika. 日本位于亚洲。 Japan ligger i Asien. Japan ligger i Asien. Kanada ligger i Nordamerika. Kanada ligger i Nordamerika. Panama ligger i Mellanamerika. Panama ligger i Mellanamerika. Brasilien ligger i Sydamerika. Brasilien ligger i Sydamerika. Sex. Du, och du och Läsa och skriva. Läsa och skriva. Och Jag läser. Jag läser. Wuo Jag läser en bokstav. Jag läser en bokstav. 我讀一個字。Jag läser ett ord. Jag läser ett ord. 我讀一個句子。Jag läser en mening. Jag läser en mening. Jag läser ett brev. Jag läser ett brev. Jag läser en bok. Jag läser. en bok. Jag läser. Jag läser. Du läser. Han läser. Han läser Jag skriver. Jag skriver. Jag skriver en bokstav. Jag skriver en bokstav. Jag skriver ett ord. Jag skriver ett ord. 我寫一個字子. Jag skriver en mening. Jag skriver en mening. 我寫一封信. Jag skriver ett brev. Jag skriver ett brev. 我寫一本書. Jag skriver en bok. Jag skriver en bok. Jag skriver. Jag skriver. Nysk. Du skriver. Du skriver. Han skriver. Han skriver.